Jag har trött på att vara rolig jämt. Är du det då? Är det Meatloaf? Hur långt är det här programmet? Det pågår och pågår och pågår. Men kära någon, vad tid det här tar. Vi säger The Drifter, säger vi. Ja, det är också fel. Men det är jobbigt när du sitter och skakar så hela tiden. Ja, det är också rätt. Boomerang. Fredagar i ettan. Och i morgondagens omgång av Boomerang tävlar bland andra fotbollslegenden Glenn Hussein och radioprofilen Carolina Norén. Klockan 20 är tiden. Visst är det svårt att tänka sig ett vardagsliv utan elektricitet och elljus. Och inte ens elströmmens pionjärer för 100 år sedan kunde väl ana hur genomgripande samhället skulle förändras av elektrifieringen. Om den ljusare vardagen handlar kvällens framtidslagret som börjar om 15 minuter. Först ska vi få reda på hur man kan, eller rättare sagt hur man ska, berätta en rolig historia.